Yes, Stickan, du är ju med i TIFO-gruppen. Yes. Och snart stundar då TIFOs mot Djurgården. Mm. Och hur länge har den här liksom, idén om det här TIFOt liksom, funnits med? Idén kom en av våra killar med i, jag tror det var mars-april, tidigt på säsongen, när vi har så här planeringsmöten och sådär, när vi lägger upp säsongen. Ofta så har vi ju planerat ganska långt innan liksom. Så, och våren hade vi liksom gjort upp grejer till. Så då kollar vi när den här idén kommer, när kan vi göra den här liksom. Och så hittar vi hösten och så fick det vara bra matcher där. Det får inte vara för nära någonting annat liksom, så vi hinner göra med arbetet. Men jag skulle säga att det var någon gång i mars tror jag för mig att det var, som vi började med den. Och sen har det pågått i princip hela tiden i planeringsstadiet liksom och sådär. Yes, och skulle du kunna berätta lite om de här olika faserna som det här TIFOt har inneburit? Mm. Först har vi då ett planeringsstadie där vi planerar den och ser vart vi kan få in den liksom. Sen så måste vi få ner idén på en skiss liksom. Och om det är en omfattande skiss liksom, med många olika färger, så om man tar ett gammalt foto eller någonting, så måste man ju få ner då till rätt antal nyanser liksom, som är rimligt att måla. Och sen så är det ju att sätta igång och skissa upp det, och det tar ju väldigt lång tid. Och sen behöver vi sy den, sen behöver vi måla den. Varför liksom budskap vill ni få fram med det här TIFOt? Just det här TIFOt känns väldigt rätt i tiden. Det är ett decennium sedan som vi vann guld senast. Och vi har massa av de här gamla guldkillarna liksom, från det gänget som är ute i Europa, som säger att de är blåvita. Och jag tror att om vi vill nå framgång igen, så gäller det att de tar sitt pick och pack och kommer hem. För det kan bli riktigt bra om de kommer hem, och vi fyller på med unga spännande spelare från akademin liksom. Då tror jag det kan bli riktigt bra. Så vi vill skicka en känga ut i Europa liksom, att det är dags att komma hem nu. Sen så var det väldigt annorlunda TIFO liksom, så här. Vi har inte jobbat med så många färger innan eller med den här stilen innan, så att det kändes helt rätt även för oss liksom, som TIFO-gruppen, att ta ett steg ditåt också och utmana oss själva liksom. Och samtidigt då, Det som är roligt med det är ju liksom att när vi börjar planera det här och sätter Torbjörn där uppe i himlen som gud, så han var ju inte tränare för oss då liksom, utan det kommer som en bonus här. Så det är väldigt roligt. Om vi skulle säga då ungefär hur mycket liksom resurser och liksom tid och sådär som ni lägger ner på det här, är det någonting ni har funderat över? Timmar är jättesvårt att uppskatta, för att vi är olika mycket folk med olika gånger. Vissa kör på eftermiddagarna liksom och skissar. Men sen när vi målar det stort så är vi många. Men jättesvårt att uppskatta, men det är ju i alla fall en 500 timmar för att få ihop ett sånt här TIFO. Men arbetet har gått väldigt bra faktiskt. Det har gått väldigt smidigt. Vi är väldigt nöjda med resultatet nu innan i alla fall. Så jag hoppas det är lika bra efteråt. De här pengarna som vi får in genom insamlingar, kan du berätta lite mer, vad går de här pengarna till? Dels så har vi ju löpande utgifter såsom lokalhyra, som även är över vintern liksom. Så att det gäller nu på hösten att vi bygger upp en bra bas inför nästa år, för att vill vi göra någonting stort till nästa säsong, vilket vi redan börjar planera liksom, inför nästa premiär, så kanske det kostar 70-80 tusen. Och då behöver vi ha in mycket pengar liksom, för att vi har en lokalhyra och vi har grejer gå sönder nu senast till exempel. Så de här tre symaskinerna som vi ser bakom fick vi byta ut, så kostar det några tusen. Till det här Djurgårdstifot nu då, så kostar färgen 22 tusen och tyget kostar 10 tusen. Sen har vi penslar och det är liksom färgtråg och sånt. Så det är mängder med saker vi behöver ha. Så nu
Nu efter den här Djurgårdsmatchen så drar vi igång en kampanj här för att få in 100 000 kronor. Och det är för att kunna bygga upp en bra grund inför nästa säsong. Där vi dels då har pengar till lokalhyran och kan ha en bra bas att bygga på liksom inför våren. Och det är premiärtifot och andra tifon vi planerar liksom.